Ikväll så hoppas jag bara att han ska vara supernöjd med sitt framträdande. Jag vill att han ska känna att jag gjorde mitt bästa framträdande någonsin. Då är jag supernöjd. Vad är det ni tittar på? Vad är det här? Det är ett program om spårvagnarna i Portugal. Nej, men mormor och morfar är ju lite jobbiga att titta på tv med. Och titta här. Godis. Pernilla, nu ska jag ha vatten. Jag är så törstig. Det är jättejobbigt att kolla på tv, mina föräldrar. Alltså jättejobbigt. Min pappa pratar konstant. Jag vet ingen som pratar så mycket hela tiden. Pernilla, nu får du vara tyst för nu sjunger Benjamin. Kan alla vara tysta nu? För det är min son på tv och ska sjunga. Jag är jävligt törstig. Nu. Tyst nu, snälla. Hej, Benjamin och svenska kören. Evelina Olsén, Maria Tess. I see the look in your eyes, but I am feeling no pressure. Pressure. Jag vet inte vad som hände med oss. Vi har aldrig varit så tysta någonsin. Alla satt ju bara... Som att någon hade liksom satt stoppknapp på oss. Tänk om det kunde vara så oftare. Jag var bara mega fokuserad på att nu kör du. Alltså bara sitta helt still och bara titta på allt han gjorde. Han satte allt. Jag har faktiskt aldrig sett Benjamin göra just det här numret så bra. Han var bästa han kunde vara. Han var magisk. Jag tror ingen av oss hade trott att Benjamin skulle vinna. Så det har vi inte känt, utan det var mer så här, men topp 5, topp 10, någonstans där. Det vore ju kul. Sen när de här 12:orna började ramla in... Då blev det plötsligt så här glädjetjut såklart, för det var så jäkla häftigt. Men samtidigt, då kom det här adrenalinet. Man bara, nej men shit, nej men gud. Nej men han kanske kan vinna. Nu vill man inte höra Sweden här på ett tag. Nej! Nej! Så det är antiklimaxet sen. Va? Vad? Vad det benen med siffror? Så låga? Jaha. Vad fan hände där? Tittarna tycker ju helt annorlunda än Jörgen. Alltså, sjua är ju skitbra. 35 länder är ju med och tävlar och han kom sjua. Det är ju så jävla bra. Och vi kunde inte vara mer än nöjda och stolta. Och det enda han ville göra här egentligen var att få leva sin dröm. Liksom, och uppträda för en stor publik.